här Maria åker sitt slumarbete. Vi kommer åka lokalbuss. Jag själv har aldrig åkt, det är första gången. Det är helt otroligt, jag har varit här mer än 20 år. Det ska bli spännande. Så vi får se hur det går då. Show på shotgun. Vad betyder det? Det betyder god morgon. Oh my god. Hur länge brukar resan ut ta med buss? Väldigt svårt att säga, men eftersom det är hårt idag så kan det gå mycket fortare än dit. Men hem brukar det ta 2-2,5 timmar oftast. Och dit ut tar det kanske 45 minuter om det går snabbt. Och tar det långt, kanske 1,5 timmar. Är det aircondition med bussen eller? Nej, det är det inte. Det är naturligt. Broken window. Ja, broken window. Ja, då, vad händer nu då? Vi tar Richa nu eller? Jag brukar gå ut i vägen. Det bara går. Ja, det ser fin ut. Fräsch. Ja, härligt. Ja. Då är vi på här då. Hastighetsmätaren fungerar inte. Men det är inte så konstigt. Det verkar ganska glappt i ratten. Är liksom det är ju ganska mycket spel i det. Det som jag märker nu här, jag sitter här, jag kan inte hålla min hand här utan att bränna mig. Motorn är precis under här, så det är enormt varmt i golvet. Jag får sätta upp fötterna här nu på trä. De har... Jag får höra någon fläkt här. Vi måste byta buss här nu. Här fattas lite hjulmuttrar. Ja, men det håller nog. Det håller sig. Tag här eller? Ja. Min fisk nu på vägen. Det här är Amina, våran lärare här på skolan. Och det är våran städerska som är tillbaka. Och det är min kollega. Så brutt. 5, 6,
räckte Maggi. En man nöjd Tandi. På Millgate, New Hope Center. Och här jobbar vi med barnen. De börjar klockan 8 på morgonen och slutar klockan 12:30 på dagen. Och vi ger dem mat vid runt 11-tiden. Och här får de lära sig. De har inte lärt sig att läsa nu, men de håller på att skriva. De lär sig alfabetet både på bengali och på engelska, försöker vi lära dem. Och även bokstäverna. Jag ska fråga dem här lite grann nu så får ni se. Så det är ofta vad de lär sig under dagen. Så är det att skriva på engelska, bengali och de får räkna. De kommer att lära sig att läsa också så småningom. Vi försöker att bygga upp många ord som de inte kan. Vi har bilder och sånt där. Och som ni ser också så har vi bilder på bengali, på alla bengaliska barn. Så de har bengaliska namn upp till och hur det stavas på engelska under. Så de kan lära sig skriva sina namn också både på bengali och på engelska. De här barnen är mellan 6 och 7 år. Så jag ska fråga dem här nu. Så får ni se om de kan. Bara på 2 månader så har de lärt sig att både skriva både på engelska och bengali. Nu är nästa steg att de ska börja lära sig att läsa när de kan skriva alla bokstäverna. Vi kör också hygienundervisning med dem. Vi har mycket lek och dans som ni har sett med barnen. De får också lära sig blommor och olika slags djur, hygien. Vi lär dem också om hur mycket mat och så vidare. Vad de ska äta för någonting. Det är lite grann hur dagarna ser ut här på familjen. Sen får de alltid break mitt i. Ja, nu ska en beauty här, hon visar hur man skriver bengaliska alfabetet. De har ju lärt sig att skriva och uttala hela alfabetet. De kan inte skriva ord, men de kan skriva alla bokstäver klart och tydligt på bengali och på engelska. Hur många bokstäver är det? Och i det bengaliska alfabetet så är det ju med både konsonanter och vokaler, och de har lite annat uppdelat, så är det 52 bokstäver. Och det är inte enkelt, ska jag säga. Jag har precis också lärt mig att skriva mitt namn på bengali. Det är deras första. Det skulle man inte bli matchen. Hur känner du? Fått sin egna lilla svarta tavla här som sitter och tränar på.
Sen kommer de att få papper och penna, men nu så är det bara svarta tavlor som gäller. Nu blir det lite lunch, nyttigt, tomato. Ja, det är lite roligt här, de använder alltså salt tillsammans med både morötter och tomater.